tag sedan så såg jag Bookcraft göra den här videon, The TBR Tag. Jag tyckte den såg så rolig ut så jag tänkte att varför inte göra den själv? Så jag har skrivit ner alla frågorna och jag har samlat dem i den här anteckningsboken. Så jag tänker att vi kör igång. Innan vi börjar kanske jag bara ska poängtera vad TBR står för. Jag kan förstå om inte alla riktigt har 100% koll på det. TBR är en engelsk förkortning och står för To Be Read. Alltså böcker som jag någon gång vill läsa. Eller böcker som står på min att läsa-lista. Man kan översätta det lite hur som helst. Men det är i alla fall de här olästa böckerna som vi kommer att prata om idag. Och första frågan är, hur håller du koll på din TBR? Jag känner att, jag vet inte riktigt hur jag ska svara på den här frågan. Jag tycker den verkar lite konstig. Jag vet många andra som organiserar sin bokhylla på det sättet. Där man har alla sina olästa böcker på speciella hyllor eller hyllplan. För att hålla koll på dem. Men jag har inte det. Jag har allting blandat. Men jag vet ändå vad det är jag har läst och vad jag inte har läst. Så hur jag håller koll på min TBR, ja. Jag granskar min bokhylla och ser vilka böcker det är jag inte har läst. Inte svårare än så. Sen finns det två olika sätt att se sin TBR på också. TBR kan ju också ses på det perspektivet där man listar bara de böckerna man faktiskt äger. Man kan också se sin TBR som alla böcker man vill läsa oavsett om man äger dem eller inte. Och där använder jag faktiskt Goodreads. Goodreads är en hemsida och en app där man kan lista böckerna i olika kategorier kan man säga. Så jag har en att läsa lista eller en TBR-lista med böcker som jag vill läsa. Så på så sätt så håller jag också koll på alla böcker jag vill läsa. Då är det bara att gå in på sin TBR och kolla upp vilken det är man vill läsa näst. Andra frågan är böckerna på din TBR till mestadels i fysisk eller e-boksform? Och ja, den är fysisk. Som ni ser så har jag väldigt mycket böcker i bokhyllan. Jag läser i stort sett inga e-böcker alls. Det kanske har hänt en eller två gånger. Men nej, jag tycker inte om att läsa e-böcker. Utan jag föredrar att hålla i en fysisk bok. Att kunna bläddra i den. Att hålla i den. E-böcker läser jag egentligen mest om det är en bok som jag skulle vilja läsa men som jag inte känner är värd att köpa. Och om det inte heller finns som ljudbok. Då är enda alternativet e-bok och då läser jag den via e-bok. Men först och främst så är det fysisk form. Tredje frågan. En bok som varit längst på din TBR? Det här har jag inte koll på vilka som har varit allra längst. Men jag har ju några böcker som jag vet hängt med mig sen grundskolan. Och jag skulle väl säga att det är... Över Nektargalens golv. Sagan om klanen Ottori av Lian Hearn. Jag har hela serien, tror jag. Stående i bokhyllan. Jag började egentligen läsa den här när jag var yngre. Men jag fastnade inte riktigt i den. Jag tyckte att den var svår. Nu är jag egentligen mycket äldre så jag skulle kunna ta i den här igen. Men ja, den ses ju egentligen fortfarande som oläst. Och jag tror att det här är en av de äldsta. Jag är inte riktigt säker men... Jag tror det. Fjärde frågan är, en bok du nyligen lagt till din TBR? Då får vi gå och kolla på min Goodreads. För jag minns inte vilken jag lade till senast.
bläddra lite. Ska vi se. My books. Want to read. Just det. För ett tag sedan, inte alls länge sedan, så tittade jag på en av Vargnats bokvideos. Och hon hade pratat om, jag tror det var en bokhal, hon hade pratat om den här boken The Deep av Alma Katsu. Och jag fångades direkt av den här boken. Jag älskar kanske i fel sätt, men jag tycker väldigt mycket om berättelsen om Titanic, som den här boken då handlar om. Och läst väldigt mycket fakta och grejer kring det här, så jag är väldigt intresserad av Titanic. Och den här boken hade också ett väldigt, väldigt fint omslag, vilket jag också fångades utav. Så ja, den lade jag till senast. Femte frågan är, en bok du har på din TBR endast för fint omslag. Och det här vet man ju att man köper böcker för fint omslag. Precis som jag sa tidigare, att jag fångades av den här Titanic-boken också dels för omslaget. Dock köper jag ju inte böcker för fint omslag om själva boken inte verkar intressant. Men oftast gör den ju det också. Jag skulle väl nästan säga att de flesta böckerna ingår i den kategorin. Men skulle jag välja en så hade jag väl valt den här boken. Det här är Everless av Sarah Holland. Och jag skulle säga att jag egentligen har köpt den här endast för fint omslag. Nu ska vi se vad den andra boken är. Här är den boken som jag först ägde. Det här är en helt annan utgåva. Men när jag upptäckte att den här utgåvan fanns så kände jag att jag var tvungen att ha den här. Jag tycker inte alls den här är lika fin, men jag älskar som sagt berättelsen. Så jag kände att jag var tvungen att ha boken i den här utgåvan, så därför köpte jag den. Nästa fråga är, en bok på din TBR som du antagligen inte kommer att läsa. Det känns som att de flesta böckerna man har på sin TBR är böcker man vill läsa. Jag vet att jag ungefär för kanske 2 år sedan gick in på min Goodreads TBR och rensade. Jag gjorde en utrensningsvideo för jag kände att vissa böcker är man inte lika sugen på längre och ja, jag tycker om att rensa helt enkelt. Så det som jag tänker är att man har oftast inte böcker på sin TBR som man inte vill läsa. Inte jag i alla fall. Det här är ju en, i alla fall en bok. Den här har jag ju tänkt egentligen göra mig av med. Men det är Pompeji av Maja Lundgren. Precis som Titanic så är jag också väldigt intresserad av Pompeji och hur vulkanen Vesuvius täckte Pompeji i aska. Men just den här boken, just det här omslaget tilltalar mig inte alls. Jag hade med den här videon ganska nyligen i en böcker som jag kanske skulle vilja unhala video. Och sen dess så har den här fortfarande inte tänt någon knista hos mig. Så det känns som att det här är en bok som jag faktiskt kommer göra mig av med. Vi får se. Men i nuläget så är det här en bok i min TBR som jag antagligen inte kommer att läsa. Sjunde frågan är en opublicerad bok du vill lägga till din TBR. Och här tycker jag det känns ganska svårt också. Oftast har jag inte så där jättestor koll på när författare går ut med att de ska släppa en ny bok och så vidare. Så jag vet faktiskt inte. Jag har inte direkt någon koll på opublicerade böcker. Det finns ju en som jag är väldigt, väldigt intresserad av och sugen på att läsa. Och det är Empire of the Vampire av Jay Kristoff. Den är fortfarande inte släppt. Men den ligger redan på min TBR. Min Goodreads TBR. Det skulle väl i så fall vara om jag faktiskt köpte den och den hamnade i min
bokhylle-TBR istället. För då skulle det vara där. Men annars vet jag inte. Åttonde frågan är en bok på din TBR som alla läst utom du. Alltså det känns egentligen som ganska många böcker. Jag är ganska långsam med att läsa och hänga med i hyperna. Vi kan ta några exempel kanske. Det känns som att de flesta har läst Six of Crows av Leigh Bardugo. Det känns också som de flesta har läst A Court of Thorns and Roses av Sarah J. Maas. Vad kan vi ta mer? Det känns absolut som att de flesta har läst The Hunger Games, eller Hungerspelen, det här är då hela trilogin, av Suzanne Collins. Det här kanske skulle kunna vara det som hamnar högst upp på listan, jag vet inte. Men ja, här är tre exempel på hyperböcker som jag ännu inte läst. Men som fortfarande ligger här och väntar. Nionde frågan är en bok på din TBR som alla rekommenderar. Och då skulle jag nästan säga de jag pratat om. Hungerspelen kanske är lite out of date. Jag vet inte, det har precis släppts en ny bok. Och jag är väldigt långt efter. Men jag vet inte, den känns som att den är lite gammal just nu. Böckerna som folk pratar mer om skulle kanske vara de här då. Men annars... Den här skulle jag nog faktiskt kunna säga. Boktjuven, eller The Book Thief av Marcus Zusak. Det här är i alla fall en bok som jag vet att det är många som rekommenderar. Tionde frågan är en bok på din TBR som du längtar efter att få läsa. Och en bok känns väldigt svårt. Alltså, alla böcker som jag har typ visat i den här videon vill jag ju så gärna läsa. Men jag skulle väl säga att just nu när den här videon spelas in så är jag väl ganska så sugen på att fortsätta i Stalking Jack the Ripper-serien. Och då är det tredje boken, Escaping from Houdini. Och den här utspelar sig också på Titanic, om jag har fattat det rätt. Vilket jag tycker väldigt, väldigt mycket om. Så jag tror det skulle vara den här. Elfte och sista frågan är, hur många böcker finns på din TBR? Nu var det här vi pratade om förut, att det finns ju den här bokhylla TBR med fysiska böcker som jag har här hemma. Och sen finns det ju den oändligt mycket större TBR-listan med alla böcker som jag vill läsa men inte har. Så vi kan kolla på Goodreads först här då. Okej, på min att läsa-lista på Goodreads så har jag 334 böcker på listan. Och här hemma om jag har räknat rätt nu så är det 109 böcker. Jag räknar inte med små noveller, men ja, 109 ska det vara. Det låter inte alls så bra. Jag får nog sätta igång och läsa nu tror jag. Men det här var som sagt då alla frågor för den här taggen. Tyckte du om videon så gilla jättegärna och glöm inte att prenumerera här nedanför så missar du inte mina videoklipp. Ha det nu så bra så ses vi snart igen. Hejdå!